Welcome to Ålesund. The view from the city's Aksla viewpoint is one of Norway's most iconic images. To get there, you can drive or take the 418 steps from the city park. Today's Norway Walk does just that. We start at the statue of Rollo the Viking. Enjoy the walk. Thank you.
sa du att den där hette, sa du? Skrocketroll. Var det där skrocketroll? Nej. Det är mörd. Nej, gammal. Kom, älskling. Jag vill att du går på insidan, älskling. Kom, nu går vi. Vi kan stanna med klockorna. Oj, vad sa du? Vilken sång ska du sjunga? Men du kan ju flåsa liksom. Ja, eller hur? Så vi ackompanjerar. Jättebra. Hon går. Gud vad härligt. Eller hur? Så länge sedan jag gjort så här så jag Thank you.
Härligt.